Ja. Ja, det är en lång bitbox. Här är jag. Ja. Vad, jag teleporterades till dig! Här vill se till dig. Hur ser det där ut? Skalstyrigt, okej. Slång. Han har uppe plätt. Nej. This is madness. Fan. Nej, säg, this is madness. This is madness. Madness. This is Sparta! Fan, vi... Jag hänger med honom. Vad, du blev inte uppäten? Jag får fara lite god. Bra, varför går du inte gå in? Oj, förlåt, Zelda. Jaha, man ska bara göra så här. Kolla. Bara välta in dem här inne. Eller välta ut dem därifrån. När det väl går att välta ut dem. Eller så är det bara så. Alltså varför skjuter du sönder alla mina kuber? Fan, fastnat. Jag gör det minsta jag kan göra. Nu har jag det minsta jag kan göra. Nu borde den här fan gå och dra ut. Där! Så! Men kolla, vi kan göra så här. Hoppa på den här. Tills röken kommer här. Nej, varför råkar jag glida ner för? Varför kan inte den här snubben hoppa för? Kan du ta den där? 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 Jag tar den. I took it with my bare hands. Alltså kan den här... Alltså kolla, jag glider ner! Men det är för vinden. Nej, men oavsett om det är efteråt vinden eller inte. Nu fan ska jag... Kolla, Benjamin, hoppa! Innan den spräcks! Åh, vi klarar det! Hejdå! Alltså, jag vill möta en boss. En boss? Ja. Jag vill också möta en boss. Alltså, nu blir det med fighting här. Åh, du stängde sig här borta! Vi kan inte komma tillbaks! Du är en professionell pilbågsskytt. Nu vet jag bäst. Jag ska... Aj, aj, aj! Kolla mitt liv! Ah! Jävla blomkuk! har du explosiver? Vad tänkte du säga, Luka? Har du explosiver? Nej. För de sprängs ju när du väl skjuter på dem. Jag vet. Ja, ah, där borta finns det. Eller vet du vad ska man... Jag fick att jag... Ja, just det, jag är ingen troll kvar. Men går det att ta den där uppe? Det går att ta den där, om man gör så här. Men här. Vad hände med bikupan? Jag sprängde den. Men det var ju mer att vi skulle göra så här. Jaha! Så, och sen... Så. Jag bara tog spräng. Hur kunde du spränga den? Vänta, level up. Va? Level up. Är du level up? Ja, jag fick level up. Kolla nu, baby. Look at my sword. Fast var det så amazing. Lick. Nu har vi klart på honom, va? Nej. Va? Försvann jag? Flower spoke. Nonsense. Flowers don't talk. Vad tog jag vägen? Jag vet inte. Ja, jag bara ramlade ner i vattnet sen så försvann jag. Ja, du hade inte lärt dig att simma så bra i grundvatten. Du måste inte kunna simma. Och Zelda sover på min busmatta. Åh, kolla på! Åh, det ser ut som en gubbe. Ja, det ser ut som en dekertryv från Zelda. Nej, det är som Mokar. Alltså, bara loll hela tiden. Ja, jag vet. Okej, jag är inne. Jag skippar det. Ja, just det. Man kanske skippar mig. Nu ska jag testa det här vapnet. Let's interrogate all the flowers in the forest. Yeah, let's intage all the flowers in the forest. Ja, hon sa så. Nej, hon sa intelligate. Jaha.
Du är sjuk. Ja, du bara ger mig liv hela tiden. What the fuck? Okej. Ah, vad fan händer? Kolla, jag kör hela tiden. What, min gubbe ändrades också när du gjorde sådär först. Ja, när du gjorde det. Alltså, what the fuck? Hur fan kunde jag bli honom? Jävla. Eldsvärd! What? Du kan du... Ja, oh, just det! När vi väl gör så requestar vi om att byta. Och då byter vi och sen... Vänta, jag kan inte lyfta upp den där. Gör det. Här, jag låter dig ta det över. Jag skiter i mig själv. Okej, hej då, noobs! Åh, jag hoppar över! Vad var jävla blommor? Det jag tyckte jag såg en där uppe. Wow, jag har typ 2-shotar gubbar med det här svärdet. En kista! Bär. Kiska! Jag tycker de är gummor. Här, my sister gifted me. Wow! Åh, jag tog mig upp hit upp! Fy fan är... Vad fan springer du upp där? Headshot. Kör headshot. Va? Okej, här måste man ju hoppa ett medical jump! Åh, jag fick dem! Sköt en pil först och sen bara... Är vi med? Jag kan öka den skill så jag kan kasta min hammare. Det måste du göra. Yes! Fast vänta här nu. Okej. Medical jump of justice! Fan. Ja, just det, varför gör vi inte bara så här? Ja. Vänta, kan du teleportera upp dit? Rätt teleportera. Svinga upp dit. Ja. What the lick? What the lick? Okej, level up. Fick level up. Headshot. Jag tror det är en fälla här. Oh shit, en fälla. Nej, jag köpte explosive nu. Gör du? Har du sparat upp till explosive? Ja. Okej, den är nog ganska bra tror jag. Oh my! Haha. Ha! Jag råkade... Aj! Du går ju runt där uppe som trollkaren. Alltså, oh my god, hur ska jag göra nu? Oh my god, oh my god. Här, du kan, du behöver inte vara trollkaren längre. Testa explosion! Åh, han dog direkt. Testa den! Den 2-shot där. Precis som min... Någonting, jag vet inte. Nu börjar det svida i skallen. Va? Det finns ganska många saker. Nej, men jag hittade något secret! Hitta secrets! Eller? Ja, den kista där borta, så antagligen är det secrets. Level up! Igen! Okej. Så alltså, om man står på den här så kommer den att höja sig. Då kan man hoppa över och sen skilla upp! Här är den jättestor! Och vad är du ens? Jag gick in på ett ställe. Åh! Oh. Wow, vilken cool bild! Åh! Oh. Alltså, jag gick in här borta. Här. Okay, här nere. Jag kommer. Nej, det börjar inte. Benjamin? Mm. Oh, jag kan spara till en explosive hammer. Kolla, Benjamin. På det här då? Fast, måste jag gå och hämta upp min hammare nu? Åh, kolla, min hammare flyger till mig! Är det Thor? Kolla nu, kolla på min hammare. Uh-huh. Benjamin, vill du ta den där? Lyft upp mig! Jag når den nästan. Oh my god. What the fuck? Kommer inte du upp dit? What the fuck håller du på? Men vi ska ju dra den här spaken. Just det. Nu ska jag ta mig upp dit nu då. Hade bara hoppa.
försvinner efter detta! Okej. 37 elit. Nej, sådär! Det måste finnas något lättare sätt för att göra det här. Jag håller fast i den! Oj, jag håller fast i den! Kom igen! Kom igen, Lukas! Yes! Vänta, här borta finns det många saker. Ja, nej, men här borta! Kom, det finns en stor sak här borta! Vänta! Is this why the snails and frogs are so big around here? Här finns det också. Fuck. Varför kom den hit? Jag var det. Där, vet du vad? Ja, ah, här finns ett hål. Vänta, kan jag göra så här? Och kolla, jag kan använda vatten så här. Nej, inte nu längre för att nu så gjorde du så där. Okej, jag gör tjockis och gör så här. Men du står också i vägen för vattnet. Eller vem? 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 What? Hur kom jag upp hit? Oh, jag vet inte. Jag teleporterades typ. Wow. Shit. Jag fastnade. Nej. Oj, jäklar. Level up! Vad ska jag spara till nu då? Low gravity field. Vem? Ja. Rör inte ett steg till. Varför? Gör det inte. Du rör dig ett steg. Kolla här, Vemun. Skjut inte. Jag trodde det var giftigt, jag bara. Akta, akta, akta. Mm-hmm. Kolla här nu. Så här. Du, gör så igen. Två sådana. Nej. Åh, oh, sämst. Ah, jag klarar det! Du dog, tror jag. Nej, eller? Jag är här nere. Jag skulle ta en sån. Lever du? Mm. Ja, just det. Du ser inte samma kameravinklar som mig. Jag vill också träffa den där. Jag blockar den! Det är en sån! Nej! Goblins är ingen match! Inte när man har eld och bomber. Och jag blockar allting! Vad gör ens frost shield? Jaha, när de slår på min sköld så blir de frost. De blir frost. Oh. Nej, men de... Samma som du, din pil. Okay. Den här pilen är asgrym! Eller jag menar skölden! Kolla! Jag klarade det! Jag hoppade på min sköld på de här. Världens mest OP. Och kolla, jag lyckades. Du ser ut som pansen. Ja, jag drar tillbaka sen. Kom igen, Vemun. Vad gör du för någonting? Jag kan save det. Okej, Vemun. Och vad gör du? Vänta, hur ska jag komma upp dit nu? Kan du komma ner och typ hjälpa mig? Okej. Okay. Om vi inte skulle ner nu. Är var det där? Jaha, vi ska bara hälla vattnet här. Men det är ju rätt. Kan du stå där på kanten så står jag här. Okej. Det är så snygg grafik. Ja. Okej. Det där borde vara ganska lätt. Det gick nästan. Ja, det gick. Det är väl så svårt hopp egentligen. Ja, men. Kolla, jag står på att hoppa på min sköld så länge. Ja, oh, alltså att man ens kan hoppa upp så där på ett litet tunt lager av löv. Nope. Jag one-shotade honom. Oj, jag blockade hans. Eller så här, du vet, han försökte slå mig så parryade honom med ett annat slag. Jag levelar.
Var var du någonstans? Jag ramlade ner. Skynda dig! Wow! Wow, var det där? Vänta, var det där? Det är samma gubben som på bilden! Han har liv där uppe i hörnet! Här står det och vrålar! Kolla! Kolla, jag torsar! They killed the bone crusher. But how will they deal with the witch? Vad är det där? Ja, det var en checkpoint där. Men det är jävla bra. Jag sparar två stycken. Så jag kan ha tre stycken kuber. Han får inte käka något. Gas. I hope we can get through safely. What's this contraption? Aj. Man går. Nej, vi måste ha honom för att kunna klara den. Oh my god. Jag teleporterar mig med hacks. Nej, men om du går in på escape. I am a hacker. Gå in på escape en gång. Okej. Och längst upp där uppe typ kan du ta return to last checkpoints. Så kommer det teleporteras till den senaste checkpointet. Okay. Varför göra så när man kan göra så här? För att jag inte har de skillsen. Har inte du lärt dig den? Nej, jag har inte kommit så här högt upp i skill. Kolla, varför gör så där när man kan göra så här? Säkert. Det var ju en sak typ. Ja, skit i den. Han har skrikat. Vad är det då? Vad gör du där? Det första jag gjorde var att dö med henne. Och så är så bitter jag till honom. Och så hörde man bara. Och så står det i mig i kassin. Titta! Det är det där trädet. Maokai! A big tree house. More like a tree castle. And the Trine wants us to go in. The Trine could take us to the beach. Och kolla där uppe, Diana. Let's go inside. Månen. Vem är Diana igen? March through the marsh. Vänta, är vi klara med den här banan då? Ja, nu är vi på i huset. This is the home of a witch. Okej, för... A witch, you say? Alltså, har vi klarat den banan? Nu är vi på nästa bana. Vänta, var det den så den kub? Alltså kolla bara på skuggan här inne till exempel. Eller ja, det är skitsamma. Det är så stew. Ja, de tror att, eller han tror att det är häxa som bor där. Kolla! Det där ser ut som en hand. Den där träsaken där. Nej, vad gör du? Yes. Måste vi hoppa på en ny bubbla. Där. Kolla med, ser här ut som en hand här och taggar nu. Ja. Det, alltså träsaken där. Där. Åh, oh, för fan, det gör det. Tänk om den bara helt plötsligt greppar tag i den. Du vet att du inte hoppar så du kommer inte komma upp något snabbare än det där. Kolla nu, vill du se mina skills? Hey, det finns en bok här! Jag suger. Let's slip out tonight. Happy birthday. Thank you for the roses, Rosabelle. Rosabelle! That mirror seems unusual. Zoya, can you shoot at it? It's raining life! Vem, vad är det här för någonting? Åh, kolla! It's raining... Portal? Wow! Da. Det är bara att stå på knappen här.
Så öppnas den. Så. Hey, kolla där uppe. Vänta. Jag vill ha min boll. Kolla där uppe. Vänta. Där. Jag ska ha min boll om Zelda. Nu ligger bollen i vägen där. Men upp dit. What the fuck? Ska det bli till en korv nu också? Ja, oh, jag är en korv. Lady. Oh! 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 Fast det här spelet är fortfarande blodigt. Den där kockar inte. Den där kockar inte. Good thing you're not a baby. Den här kockar. Ja, oh, här kan man få den att sluta koka då, eller vadå? Ja. Oh. Här kan man få den att koka. Nej, no, vad fan gör du? Aj. That's really hard. Ah, här kan man få den att koka. Undrar egentligen hur man typ dör av det. Ja. Här kan man få den att koka. Så. Det var allting som fanns här att göra. Ja. Oh. Ja, kolla, nu kan man ta sig upp här. Ja, nej, det fanns portaler här uppe också. Eller, ja, kolla, nu kommer bubblan gå igenom den portalen. Kolla, om man hoppar nu. Hoppar det. What the fuck händer för någonting? Det var kul. Alltså, jag trodde aldrig att... vad heter det här spelet?